Pilar! Scorte! Scorte! Pilar! Pilar, kom igjen! Høy rytter! Filip, venstre rytter! Vi börjar killa. Ta. Kom igen, marschera åt bollen. Filip. Så. Stäng. Stäng. Vi går. Felix. Ja, sen. Felix. Vad killar? Nu Rudi. Ja, nu när så vi har med kille. Nu är jag med Rudi. Det var Rudi. Nej, gå. Kom då, säg. Nej, är det. Ruben. Ja. Gå. Rode. Tänk. Filip, det var! Hem. Oh, ja.
Şans. Hem Filip hem. Bravo Filip. Ata. Haydi Filip kanca lu. Bravo hem. Filip. Rumen. Filip de kanca kanca lu. Rumen. Gå! Vänta! Simon! Simon! Bort med dem! Ja, Elmer! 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 Ja, Elm
Bra Frölunda! Ge fort! Ge fort! Ja! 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 Ja!
grabbar! Bak grabbar, en match! Mål! Fast, fast! Jag vill ha! Jag vill ha!
Stäng! Är du sann? Är du sann? Ut i halva! Stäng den! Kom igen nu! Hallå! Det är klart!
Först! Med den. Bort, Jimmy, bort! Håll in! Jimmy! Kom bort då! Nej! Masse! Masse, du byter plats! Ja, ja! Men, men! Vänta! Var det mitt? Ser du inte vad du? Ja! Ja, jag finns! Nu är det jobbet, Masse! Vänta! Var det mitt? Kom igen! Kom igen! Kom igen, Frölunda! Kom igen! Sjur, stabilt! Hej! Håll! Det var den, Ja!
Vänd, vänd, vänd! Ja, ja, bo Jonna! Ja, ja! Lägg av! Enkel chans! Det är lugnt, Gabbe, det är lugnt! Skit, det är höger! Vad
Men du Emma, jobbig, jobbig Emma! Visst! Upp, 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 bra! Ali, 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 Ali,
Där är du, William. Där är du, William. Åh, oh, ja. Oh, bra, William. Lite tidigare. Så blir det perfekt. Faller vi, faller vi, faller vi. Passa, kom igen lite där. Lite till nu, Liv. Passa, hjälp bakom, ge mig. Kom igen, hjälp bakom, ge mig. Jag ska vara en bas. Det går. Håller vi lite? Vi pushar igen. Stäng den! Emma, håll din spelare! Fortsätt! Kom igen, fyll på då! Vänd! Push! Kämpa på, kämpa med! Jakob,
Marschen, marschen! Marschen, marschen! Vi vill in, gäng grabbar! Nej, nu är det täckt av brotten! Hyll, hyll! Vänta! Intervenera, intervenera! Ja, det! Jag går närmare 40 veckor. Kom, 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 kom. Nej. Våga
Felix! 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 Bra! Jag visste inte att han skulle komma igenom. Det sista nu, killen. Hallå, han är där. Där ute, där ute! Ervin, lugn dig! Ervin, vänta! Där ute! Ervin! Nej, jag står stycken! Ervin! Nej! Ervin, du gör det. Du ska bra! Ske! Hallå? Upp, upp! Lisa!